idag hade jag tänkt att visa er lite olika övningar man kan göra med en 5-a-side-boll själv. För att liksom få bättre bollkontroll och ja, men helt enkelt bli en bättre fotbollsspelare. Så första övningen, då har man bollen vid fötterna och sen så dribblar man framåt. Försöker ha bollen liksom nära fötterna och dribbla fram och tillbaka. När man har kommit en bit fram så sätter man foten på bollen och vänder bak. Då kan man upprepa det här fram och tillbaka. Och det är väldigt bra för då tränar man de här vändningarna. Snabba vändningar på kontroll. Nästa övning man kan göra kallas för en flip. Då har man bollen mellan fötterna. Man liksom kniper fast den med hälarna så att den, men man håller i bollen med fötterna hårt. Sen böjer man lätt på benen och sen så är syftet att bollen ska flyga över huvudet. Så det ser ut så här. Och så landar bollen lite fram. Nu står vi här vid en vägg. Och den här övningen går bra att köra både ute och inne så länge man har en vägg som tål lite smällar. Och upplägget här är egentligen att man kan träna på skott utan att ha egentligen ett mål eller målvakt. Så det man gör är att man står ett par meter ifrån väggen och så kan man träna skott mot väggen. Så det går att liksom smälla på och sen så får man liksom därifrån bollen landar så får man skjuta igen. Så kan man hålla på så här en hel del. Sen kan man ju träna olika liksom, strafftekniker och så vid väggen. Och på side så är det en vanlig straffteknik att man har en hand på bollen. Man slår som ett utfallssteg, tar sats och så skjuter man ett skott som en straff. Så det är ett jättebra tips.